Nästan mer stofavrytter undan dysten. Kommer det överstad att Toper över en silvermedalj om Olsen där? Jag tror det var jag hoppas på en guldmedalj till så. Alla var på en guldmedalj. Vi har nästan 5 mål bättre än det där. Ja, det visste jag så ganska så där kom 8 mål från om eller det blev och så kom vi ner där men vi klarar ju allt. Klarar inte vad det. Vi klarade de kan de höta Larsna som nästan över. Ja, så det höta center vi kom upp på 3 mål och vi tar vi ut där. Så jag vet inte vad det är som galet. Ja. Så då du ska se vad det är som rycker sälja lite. Ja, så i förra laget då gör det några fejler och spelade rävligt lite. Jag tar inga så där spalt jag. Och det ser man i början och sen alla laget så skor mål. Det är några personliga fejler. Hette den första finalen jag flera tyckon i KF. Vad har till Lars du det? Vi där Lars nej, det första och vad det ända första och nekvant har jobbat. Och det kunde helst bruka till spel mot nästan i finalen och stöva förra matchen. Ja, det alla vi så det så. Vi alla spelar och i finalen och för att nu har jag kämpat för det. Super, tack för det.